Ännu en uppdatering till SOS. Nu kommer det även blod i saliven när hon hostar. Jag känner mig väldigt handlingsförlamad. Inte kan avbelasta hennes smärta. Okej, de var oroliga på tåget där när du hade ramlat ihop. Ja, det kom en kärning då. En mens förlossning. Aha. Det är en hormonell omställning i kroppen och så vidare. Okej. Den förklarar jag aldrig någonsin hört. Han skriker och gapar, har jättestora pupiller och det tyder ju på att han har tagit någonting. Har du något fast på dig? Jag har ingenting fast. Jag kör inte och släpp mig. Vad är det här för tabletter då? Kan ni gå till plattform 1 och hjälpa era kollegor där? Kom. Ja, 12.50 plattform 1. Vi är på väg nu. Kom. På stationen Stockholm City har ett sällskap börjat bråka med en ordningsvaktspatrull. Ursäkta. Ursäkta. Och nu behöver de genast assistans. Ja, vi har det. Ja, men det är uppfattat, då vet jag. Jag försöker få sin bild av vad det är som har hänt och vart man behövs som mest. Men det är lite stressigt innan man förstår vad det är som händer. Så. När Sebbe och Becka kommer fram har deras kollegor lyckats få kontroll på situationen. Ska vi ställa oss upp? Jo. Fan. Antingen så går du själv och antar så hjälper jag dig. Då ställer du dig upp och går. Bråket började då ordningsvakter skulle avvisa ett sällskap på grund av berusning. Något som sällskapet inte uppskattade. Jag kan åka in med. Jag ser deras ansikten. Hörru, vad är problemet? Det är någonting som jag upplever som hotfullt och det tänker jag inte tolerera i mitt arbete. Jag gör ingenting! Jag gör ingenting! Jag får gå härifrån, jag tål upp. Ja. Rätter dig då. Jo. Slappna av. Nej. Hej. Slappna av. Stockholm. En pulserande storstad med långt över 2 miljoner invånare. Där de flesta reser dagligen med den intensiva kollektivtrafiken. Dygnet runt så följer vi dem som tillsammans med trygghetscentralens vakande ögon se till att skapa trygghet. Ner. Ge service. Jag har det. Det blir ett jättelätt offer. Och värme i detta enorma trafiknät. På Stockholm City har ett sällskap börjat bråka med ordningsvakterna efter att de blivit avvisade på grund av berusning. Ja, 12.50 plattform 1-2, vi är på väg nu. Sebbe och Becka skyndar sig för att hjälpa till. Ursäkta. När de kommer fram har deras kollegor lyckats få kontroll över situationen. En man är omhändertagen och ännu en yngre man ska avlägsnas. Ska vi ställa oss upp? Men istället för att bara följa med ut så vänder sig den unga mannen om och uttalar ett hot. Jag ska se deras ansikten. Hörru, vad är problemet? Hej! När han vänder sig till mig och pekar på mig och säger att det här ansiktet kommer jag komma ihåg. Det är någonting som jag upplever som hotfullt och det tänker jag inte tolerera i mitt arbete. Man blir ju lite stressad när det inte riktigt går som man vill. Men det jag tänker i mitt huvud just där och då är att nu måste vi få ner den här killen för att då blir det lättare att hantera hela situationen. Slappna av. Hej. Är det bättre så? Så. Ett, två, så ja. Mm.
Våldsamt motstånd. Jättebra. Han försökte ju ta nacksving på mig. Gjorde han det? Ja. Men då... Varför gör du motstånd efter en nacksving på kollegan? Jag är jättetacksam över att vi på den arbetsplatsen kan vara flera kollegor som stöttar varandra. Inte bara det att vi minimerar risken för oss själva, utan vi behöver inte ta i lika mycket när vi fysiskt ska behöva hantera en person. Jättegärna. I väntan på polis kommer en kollega till den omhändertagna unga mannen fram till Sebbe med ett förslag. Jag vet att han betedde sig illa. Så jag försvarar honom inte. Men om vi står utanför här, vi tar honom direkt i en taxi. Okej, du ska förklara bara lite. Just nu är han omhändertagen. Ja. I och med att han inte lyssnar när vi ber honom att lämna själv. Ja. Och även dessutom i det vänder sig om och säger, jag ska komma ihåg era ansikten. Ja. Hur uppfattar du det om en främmande person kommer? Det är en hotbild. Det kan uppfattas som hotfullt. Ja. Ja. Just därför sitter han här. Ja. Och han kommer inte få lämna för polisen kommer komma hit. Ja. Ja, absolut. Den unga mannen hämtas av polisen. Han är nu misstänkt för våldsamt motstånd och olaga hot. Och resten av natten får han spendera på en tillnyktringsenhet. Och resten av natten får han spendera på en tillnyktringsenhet. Vad då, bläck på kepsen? Där? Fläck. Där och här. Det är mat. Det är din smink. Men det är smink. Det där är din smink. Ja, men här, vad är det här? Det är mat. Ser du inte att det är en sås? Men där då? Vad är det? Vart ser du? Ser du här? Ser inte här. Ja, det är säkert också sås. Sluta såsa ner dig. Ja. Kollegorna Mechit och Abir har just kommit till Odenplan station. Där flera resenärer gör dem uppmärksamma på en kvinna som betett sig ordningsstörande. Vita väskan satt nästa gång. Det är killing i handen. Jag satt här med vita sin. Killing? Killing i handen. Jag har inte gjort något. Hur mår du? Jag har inte gjort något. Hur mår du, frågar jag dig. Jag mår skitbra för det är ont här för jag har cancer. Okej. Varför är du så högljudd och utåtagerande för? Därför jag har ADHD. Men det spelar ingen roll. Det är inte en ursäkt att vara på folk. Jag har inte fel. När du är högljudd och ordningsstörande, då får du inte vara här. Jag kan inte skrika hur som helst. Du skrämmer folk. Jag har inte skrikit. Jo, det har du. Så vi får ut nu. Ja, vänta. Men jag vill svimma lite grann. Kan vi bara andas där? Självklart. Ja, tack. När jag och Abir går in i ett jobb så är vi alltid väldigt lugna först. Se vad det är för typ, hur beteendet är. Sen så agerar vi efter det. Jag har ingen hjärtmedicin, hästmedicin eller ingen kassmedicin. Nej, kanske borde gå och ta ut dem. Vi borde ta i dem kanske. Nej, kanske det borde du verkligen inte. Hela världen i och med att det är så jävligt stort. Det har inte jag sagt. Nej, men det är ju så här, lite grejer påminner mig om att det faktiskt är så. Nej, jag tycker du ska till läkaren och få ut dina tabletter. Men det finns ingen doft! Skrik inte, har jag sagt till dig. Hennes beteende är inte bra. Hon är utåtagerande, hon är högljudd. Hon är ordningsstörande. Folk blir ju rädda. Och det enda sättet vi kan göra det är att bara ta ut henne. Sjunger då? Vi fångade har bytt av någon av I don't remember his face, man. Men det är dem. Så jag kan liksom inte ens jag kan inte knappt lyfta den här, men så vill jag köra på den. Rör inte mig, har jag sagt. Vad du på med? Rör inte mig, har jag sagt. Det var du rolig på med. Hon försöker ju provocera oss jättemycket. Sen när hon klappar mig på axeln, vilket inte är okej, då var jag tvungen att bara ta tag i armen och bara gå ut med henne. Varför håller du på så här? Men du slog mig på axeln! Jag har inte rört dig! Kommer du bete dig? Ja, jag ska gå! Då går vi tillsammans. Gå istället. Vi går tillsammans. Vi ses i himlen, tänkte jag säga. Men det är ju bara... Nej. Where is the love? I'll see you when we get there. If we ever get there. Kan du fortsätta gå, Ersel? Why hurt me?
Kan du fortsätta gå ut? Why are you hurting me? Snälla. Why? Det enda jag tänker där och känner är att den här kvinnan inte mår bra. Det kan ju vara allt från alkohol till droger. Kan vara psykisk ohälsa. Kan vara allt möjligt. Jag ropar av det. Ja. Sen går vi ner. Kommer hon tillbaka så... Odenplan. En kvinna avlägsnad. Ordning berusning. Slutkom. Jag tänkte ännu en uppdatering till SOS. Nu kommer det blod i saliven när hon hostar. Jag känner mig väldigt handlingsförlamad. Kan avbelasta hennes smärta. Han skriker och gapar. Har jättestora pupiller och det tyder på att han har tagit någonting. Vad är det här för tabletter då? I'm detecting luscious, bite-sized, gooey things. I will trade you this rare chocolate radioactive man for the box. Quite literally, mint condition. Not anymore. Ooh! Ritz Bit Sandwiches S'mores. Fudgy marshmallow graham crackers. Now with Simpsons faces. Fine. I will throw in radioactive man comment number one. Deal. Hello, this box is empty. You said the box. Worst trade ever. Oh, dear. Ritz Bit Sandwiches S'mores. With the Simpsons, it's more fun. På Odenplan har Mechido Abir avlägsnat en ung kvinna som skrikit och skrämt resenärer på stationen. Ja, kommer du bete dig? Kommer ja, jag ska gå! Du gå? Då går vi tillsammans. Nu är kvinnan tillbaka. Vet du vad? Jag vill Sjunga jättefint. Amen! Inte så inte. Sjung med känsla. Sjung. Hon vill ha den här uppmärksamheten. Hon vill ju synas. Jag tycker som ordningsvakt att det är faktiskt väldigt viktigt att kunna vara som en kameleont. Alltså att kunna anpassa sig efter vissa människor. Förbättra en grej. Mina pappor, vet du vad de heter? Vad heter de? Charlie Chaplin, Charlie Bronson, Charlie Manson. De Vi tar dem över till andra sidan. Kom nu. Vi ska göra det. Kom nu. Ja. Ta launa. Shit, simma. Du går i sådana här situationer så gör jag och min kollega Abir till en rolig sak utav det. För varje jobb vi har så försöker vi ta allt med en nypa salt och skoja med dem. Det blir ju bättre för dem och bättre för oss. Det är små man. Jättefin röst i alla fall. Hon bytte ju låt var tionde sekund. Hon är ju som mig typ när det kommer till det. Jag kan inte lyssna på en låt i mer än 20 sekunder. Jag måste byta var 20 sekund. Så folk som brukar sitta med mig i bil eller någonting, de stör ju så. Så jag störde mig inte på det. För mig var det en normal grej. Kanske är som henne, jag vet inte. Hej då! Hej då! Vi ses igen! I think you're where we get there. Black Eyed Peas! Seriöst? Ja, men alltså hon sjöng faktiskt. Ja, men hon är ju... Nej, men hon har röst, men... Faktiskt. För att vara så rostig som hon är så tyckte jag faktiskt att hon hade en fin röst. Kollegan Abir var ju... tycker att de har lika fin röst, båda två. Så Abir ska söka till Idol. Jag funderar på om vi ska skicka båda tillsammans. Så nu går vi ner. Tell me why. Ain't nothing but a Klockan närmar sig 10 på kvällen och allt fler resenärer söker sig till tunnelbanan för att ta sig hemåt. Längs den röda linjen på Östermalmstorg i centrala Stockholm gör ordningsvakterna Kim och Kristoffer trygghetskontroller på inkommande tåg. Och Kim träffar genast på en berusad kvinna som somnat. Ja, men kom. Det är dags att vakna till. Men jag är inte kriminell. Nej, det har jag inte sagt. Men jag ska bara göra loss den här vagnen, men jag är inte kriminell. Nej, det har jag inte sagt heller, men kom. Kom nu. Oj. Medan Kim hjälper den äldre kvinnan av tåget så har Kristoffer träffat på en annan berusad kvinna. Hej. Hej. Vart ska min dam åka?
Jag ska åka till telefonplan. Ja, grejen är du får ta en taxi eller buss. Du är lite för påverkad just nu. Nej, jag måste. Nej. Jo. Nej. Nej, jag har inte råd. Ja, men du får bli en buss istället i så fall. För att du står ju lutad mot väggen. Och sen nu när du försöker gå så ser det ut som... Men jag ska på två stationer. Nej, det är inte två stationer till telefonplan. Tre. Det är många fler. Nej, det är inte det. Jo, till telefonplan. Ja, du har Liljeholmen, Midsommarkransen och sen är telefonplan. Ja, men du är på Östermalms torg. Du är på Östermalms torg nu. Jag måste hem. Hon är märkbart förvirrad. Vi vandrar upp här. Nej, men kan man bara få hem så belyser det igen? Jo. Herregud, jag har aldrig varit med. Jag är inte utfälld. Ja, men den bedömningen är jag. För du, nej, du stod till och med och lutade mot väggen för att du inte klarar att stå rakt. Nej, det gjorde jag inte. Jag ja. Men kom nu så börjar vi gå upp i alla fall. Här kan vi inte stå hela dagen. Hon börjar ju gråta. Det är ganska vanligt när man är berusad. Att man har inte riktigt kontroll över sina egna känslor. Kom nu. Alltså, jag är jävligt med. Ja. Nej, men kom så går vi och åker upp. Det finns ju väldigt tydliga lagar och regler om att man inte får vara berusad i spårbunden trafik. Och det är ju på grund av alla olyckor som sker. Att man trillar ner på spåret eller råkar trilla in någon annan som trillar ner på spåret. Vi går upp så har vi bussen här. Bussplatsen är borta tror jag. Nu ska vi se. Sånt här händer även den bästa, vet du. Det är därför du sitter här. Den bussplatsen där borta är det. Så kommer du till... Den barnen jag stod på var också på väg hem. Ja. Men det har vi ju redan samtalat om. Att... Ja, jag lever hemma nu. Nej, inte riktigt. Men det är det att du får inte vara så pass berusad som du är. Men jag är inte berusad. Jag är det slutar med att hon går. Jag kommer inte tvinga och försöka ge henne hjälp. Vill hon inte ha den så får hon klara sig själv. I Stockholms län bor närmare 2,4 miljoner människor. Och hundratusentals turister från alla världens hörn besöker staden årligen. Det skapar ett stort tryck på kollektivtrafiken och kraven på servicen och tryggheten ökar. Vi kan hjälpa dig. Thanks a lot. You're welcome. För att bemöta det så finns trygghetsvärdarna som i sina röda jackor finns för att hjälpa oss i både stort och smått. Han blöder kraftigt. Trygghetsvärdar började arbeta i kollektivtrafiken 2012 efter ett samarbete mellan SL och Rapid Säkerhet. Behovet av trygghetsvärdar kom upp som ett komplement till andra trygghetsresurser i kollektivtrafiken som ordningsvakter och väktare. Att kunna arbeta mer proaktivt och med synlighet, förebygga problem innan de uppstår. Att vara kontaktskapande med resenärer, alla former av resenärer. Och framförallt i de områdena som det är social utsatthet. Hallå, hallå. God morgon. Hur står det till? Men du vet att du kan inte ligga här och sova. Du får jättegärna stå här inne och värma dig, men du får inte sitta och sova här. Trygghetsvärdarna riktar sig mot alla former av människor som rör sig i kollektivtrafiken. Allt från turister till den vardagliga resenären, till ungdomar, till barn, till äldre. Där vi ska leverera en upplevd trygghet och motverka en otrygghetskänsla i kollektivtrafiken. Hej, Berkele! Lyssna nu. Ja, jag lyssnar. Ja, vad bra. Så, skulle ni kunna gå ut nu? Det är inte en lugn miljö som man är i, utan det händer saker dygn runt hela tiden. Så att det gäller att vara vaken hela tiden. Gubben, lyssna. Kolla, jag pratar lugnt med dig. Vad ska du säga? Va? Du behöver inte vara sådär, du kan ta det lugnt lite. Ja, jag är lugnt. Jag pratar lugnt med dig. Nej, du är inte lugnt. Åh, gud vad du är duktig, jävla... Åh, åh, åh! Kolla,
De som jobbar hos oss ska förmedla ett lugn. Det är jättesvårt att vara trygghetsvärd. Vi har en sjukdomsfall här och skulle behöva OV och ambulans kanske. Kom. Är du vaken eller? Är du grym? Okej. Tänkte bara vara försiktig med telefonen. De brukar försvinna ibland. Att vi kan göra... Sjukdomsfall här och skulle behöva OV och ambulans kanske. Kom. Är du vaken eller? Är du grym? Okej. Tänkte bara vara försiktig med telefonen. De brukar försvinna ibland. Att vi kan göra andra människors vardag lite enklare genom de insatserna vi gör. Fortsätt över gatan. Det känns jättebra. Nej, bron är öppen. Bron är öppen, ja. Bästa med mitt jobb är att vara till hands. Att kunna hjälpa andra. Hej farbror. Läget? Det är bra. Hur går med det? Jag måste bli nackad bussar och bli till jobbet. Jag kan inte gå i trappen. Aha. Det är så mycket värre. Jag förstår. Men jag får be på om man ska ta färdtjänst som taxi här i Sjöta. Jag har en färdtjänstbord. Okej. Jag har taxi flera gånger. Okej. Men då kan vi... Ja, men då så. Jag har inget med mobilen. Jag ringer efter en taxi. Ja. När jag ser äldre människor som har svårt att gå, självklart vill jag hjälpa till. Alltså minsta lilla jag kan göra för dem är något stort för mig. Oavsett vem det är, har de rätt att komma fram och fråga efter hjälp. Det är därför vi finns, liksom, att vi ska hjälpa. Så där ja. Och så lite så. Nej, det är inte pressa. Nej, det du ska inte så långt hjälpa. Enligt klart. Ja, fast. Men vilka filmer vi har. Jag ska vilken snäll taxiförare. Alltså. Taxiföraren, när han ser vår farbror och han ser att han har behov av hjälp också. Då är han villig att hjälpa till. Han var inte där bara för pengarnas skull, utan han var där för att kunna hjälpa också. Ja då. Alltid. Varsågod. Tack så mycket. Tusen tack. Ha det bra. Stort eloge till taxiföraren. Mycket fint gjort. Vår farbror är på väg hem. Han var glad och väldigt tacksam. Farbror åker säkert hem eller? Det känns bra. Det är det som gör så att jag vill fortsätta som trygghetsvärd. Att jag vill fortsätta inom kollektivtrafik. Bra jobb. Han skriker och gapar, har jättestora pupiller och det tyder på att han har tagit någonting. Vad är det här för tablet idag? Jag tänkte ännu en uppdatering till SOS. Nu kommer det blod i saliven när hon hostar. Jag känner mig väldigt handlingsförlamad. Jag kan avbelasta hennes smärta. It's the Simpsons from Mattel. Don't have a cow, Homer. Not so fast. Eat my shorts, Nelson. Eat this. Can it, Simpson? The Simpsons figures, sofa, and boob tube sold separately, only from Mattel. I crumble! På T-centralen har ordningsvakterna Sebbe och Becka just tagit emot ett larm om att en ung kvinna med smärtor ska ha ramlat ihop utanför biljetthallen. Hej. Är ni i sällskap? Nej, vi är inte sällskap. Vi passerar en läkare bara. Ja, som har sagt. Inga andra sjukdomar eller? Nej. Har du någon medicin? Direkt när vi kommer fram så hör jag att hon har ont. Hon ligger på ett sånt sätt att man nästan utan att behöva fråga märker att hon har ont i magen.
Är det någon som har ringt ambulans? Ja. Hon är här ensam, hon var inne först. Krama min hand om du vill. Hej, Sebastian heter jag, jobbar som ordningsvakt här i tunnelbanan. Ambulansen ska vara tillkallad, så de ska vara på väg hit. Så vi ska se till så att du får den hjälp du behöver. Bor du här i Stockholm? Det känns lite jobbigt att man står där och inte riktigt kan göra någonting för att underlätta eller ja, få henne att inte ha så ont som hon har. Man vet inte om hon har slagit i nacken eller så, va? Ramlade du i marken? Ramlade? Har du slagit i någonstans? Jag är ganska orolig för den här tjejen just för att jag inte vet vad hon har ont av. Jag vet inte om hon kanske är gravid och har fått ett missfall eller om det är bukspottkörteln som spökar eller ja, vad det nu kan vara. Men ja, jag är orolig just för att hon har ont och inte vi vet vad det är som gör så att det gör ont. Det kan vara vad som helst. I väntan på ambulansen så har Sebbe kontakt med SOS för att hålla dem uppdaterade med vad som händer den unga kvinnan. Kan man känna om den känns hård eller mjuk magen? Den är ganska mjuk. Jag vet inte, ska vi se om vi kan få upp... Den är mjuk. Ja, jag förstår. Jag är jättegärna. Absolut. Okej. Okay. MP2 eller? Vi samtalar med SOS och de meddelar oss att ambulansen kommer köra fram och de kör fram på en prio 2, alltså inte det högst prioriterade. Det som känns mest frustrerande, typ. Jag vill gärna att ambulansen kommer dit så fort som möjligt just för att den här kvinnan har väldigt ont och jag känner mig väldigt handlingsförlamad när jag bara liksom, sitter ner bredvid henne och inte kan avbelasta hennes smärta. Då kvinnans tillstånd verkar bli sämre så kontaktar Sebbe SOS igen för att försöka skynda på ambulansen. Ja, jag tänkte ännu en uppdatering till SOS. Nu kommer det även blod i saliven när hon hostar. Kom. Fan, kan det här vara alltså? Jag vet inte exakt vad den här kvinnan mår dåligt utav, men jag vet definitivt att börjar man hosta blod så är inte det ett bra tecken. Tack, hej. De landar de var på Vasagatan, de landar när som helst. Så att, De är här vilken sekund som helst. När ambulanspersonalen är på plats så känns det som en tyngd lättar från axlarna. Det är jätteskönt att vi har riktigt sjukvårdsutbildad personal på plats. Som ordningsvakt kan jag göra lite grann, men ja. Ambulansen har fler resurser och bredare kompetens och det känns jättetryggt för oss att kunna tillkalla dem så som vi gör. Medan ambulanspersonalen tar hand om kvinnan så passar Sebbe på att tacka de resenärer som hjälpt till. Jag tänkte bara säga verkligen jättefint gjort. Jättefint gjort att ni... Speciellt en lördag kväll kan det vara så att folk bara, men den har druckit för mycket och så... Tack verkligen. Jag tycker det är jättefint att andra personer hjälper sina medmänniskor. Vi finns ju till här för att se till så att folk kan åka tryggt och säkert och om det skulle behövas hjälpa till med det vi kan. Tack. Tack så jättemycket hörni. 1080 och sjukdomsfallet TC Södra. Ambulansen lämnar nu och det blir destination Sant Görans kom. Ja men underbart. Tack så mycket där då. Okej, Lars. Samtidigt på T-centralen har ordningsvakterna Mechit och Abir just omhändertagit en väldigt stökig man. Han skriker och gapar, är väldigt aggressiv. Man ser ju hur folk blir skrämda ut av det här. Har du något fast på dig? Jag har ingenting fast. Inga kaniler? Ingenting! Jag kör inte, jag ska knall. Så, kommer du sätta dig ner nu? Sätt dig ner. Jag står vid vars fastigheter för er. För att annars får jag snacka med dig. Inget återstår. Han har jättestora pupiller och det tyder på att han har tagit någonting. Men det kan vara
allt från schack till någonting annat. För folk som går på schack är oftast jättespralliga. Du vet, pratar mycket, händerna fram och tillbaka. Vad är det här för tabletter då? Jag vet inte. Du vet inte? Nej, jag tror det går. Sloratadin. Vad är det för tabletter? Jag har köpt 3 stycken förr. Först ska jag ha en lugn där ute när jag går i fänsigt. Alltså, har köpt det från de här ute? Jag köpte dem för 15 stycken, 3 stycken. Det slår. Det slår att ta din. Jag har för fan diazepam från Finland. I Sverige är det narkotikaklassat, va? Så jag måste för fan ge in och läkare fast jag har sömnpiller för natten. Så att jag inte blir trevlig. Det står att det här är mot allergi och grejer. Va? Allergitabletter. Va fan? Sätt dig ner. Allergi vadå? Desloratadin är ett läkemedel som tillhör gruppen som används mot allergi. Så yes, du har blivit blåst. Jävla allergi. Så när man kommer till stan. Psykiska läkemedel. Fan i 2 år. Jag hade någonting i Finland i 20 år. Jag var med så. Bakpiano, jag ägde det där för fan. Från 1990 när jag köpte den jävla. Alltså, han mår ju inte bra, den här mannen. Psykiskt mår han inte bra. Nej, men du är väldigt utåtagerande. Du skrämmer folk när du står och skriker på det sättet. Ena sekunden står han skrattar och pratar på. Sen får han fnatt från ingenstans och börjar skrika. Och du må ha psykiska problem. Ja, men det är fortfarande inte okej. Du var general. Men först sa du... Tyska sidan. Tyska sidan. Men 1990... Som 20 bast. Men först sa du, för 1990 så hade du öppnat Vapiano. Samtidigt. Jag hade 200 mina kronor för att skapa första spåren. Jag försöker nå fram till honom, men det går inte. Han kollar i ögonen, känns som om han lyssnar på det, men samtidigt slår han om 360 igen och då är han... I armen! Lugna ner! Då är han off igen. Så det finns inte så mycket att göra då. Jag hade 200 miljoner sedan nästan 300. Men vad gjorde du för att få de här pengarna då? Ingenting. För i Sverige är det väldigt svårt att få tag på 300 miljoner. Du? Jag fanns för min tjej. Jag körde min pansarvagn från Tumba ända fram. Men innan jag åkte från Tumba, när kriget började, jag stod på hans på bomben som han lärde mig. Jag åkte! Det räcker! Men det spall inte! Null! Vilka jävla tur! Det räcker! Det spall över mig! Bara för att jag tog aldrig bort ett jävla skål som var falsk skydd och båda sidor. Vad tänkte du smälla då? Vad tänkte du? Vad sköt du mot? Pansarvagn? Vad var det? Men vad var det du sköt mot? Jag vet inte fan det var. Du bara sköt alltså? Var det här? Det var ju Tumba alltså? Du ska skjuta på. Det skulle jag skita i. Som tur är så befinner sig en polispatrull i närheten som skyndsamt kan komma och hämta upp mannen. Le Martini a élevé les cocktails à un rang supérieur. Quel vodka de qualité supérieure a élevé le Martini? Nettement Smirnoff. Det skulle jag skita i. Som tur är så befinner sig en polispatrull i närheten som skyndsamt kan komma och hämta upp mannen. Jag körde mitt pansarvagn från Tumba. Alltså, vi har haft jättemånga jobb där det kommer till folk som inte mår bra. Där folk som, alltså allt från alkohol till droger eller psykisk störning. Men han stack ut på ett sätt där han... Det var hans historia. Jag blev inte svarad till för fan. Jag vet inte om det var att hon var på varje huvud. Jag kan verkligen inte föreställa mig vad som försiggår i hans huvud. Hur han tänker. Och jag tror det skulle vara jättejobbigt för en person att gå igenom det han gör. För han mår ju inte bra. En frisk person skulle inte klara av det. Polisen tar med sig mannen och kör honom till en psykiatrisk enhet för vård. Tack för hjälpen. Ha det bra. Det kanske inte är vana att folk stannar upp och tittar hur du mår, men det gör vi, förstår du. Alltså, jag känner ju jättestarkt för de här människorna. De är inte bara hemlösa, de är svaga och gamla också. Min mens är ägglossning. Aha. Min hormonell omställning i kroppen och så finner. Okej, de var oroliga på tåget där när du hade ramlat ihop. Ja, det kom en känning då.
Den förklaringen har aldrig någonsin hört. Are we there yet? No. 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 Are we there yet? You little... Oh, I think we're there. Woohoo! Springfield comes to Universal Studios. It's the all-new Simpsons ride. Happy times. Opening spring of 2008. Don't miss it. Så han ska vara självutmärkande? Ja, påverkar garanterat. Ja, vi får söka igenom hela tåget och se vad vi hittar. Kollegorna Mattias och Thor är på T-centralen där de letar efter en berusad resenär när en orolig tunneltågförare plötsligt kommer fram till dem. Hon rasar ihop. Och det livet av sitt jobb. Först var väldigt sudd. Tack. Ursäkta mig. Hej, hej. Hej, hej. Ja, varför är ni bara så? Ja, du följer av oss. Så vi pratar med dig. Du har varit legat på nätten här. Så jag får kliva av här. Nej. Vi ska bara prata med dig. Hur känns det nu då? Ja, jag återhämtar mig långsamt i försiktigt. Ska vi se om vi kan ta oss upp rulltrappan där borta, så följer vi med dig upp. Vi går den här vägen då. Vi gör alltid så här om någon mår dåligt, så att man får kliva av då, så man går ut och tar lite frisk upp. Vi kan inte låta folk resa vidare när man har ramlat ihop som du hade gjort. Vi kommer göra så här nu att du kommer få gå ut nu en sväng. Alternativ att du går en sväng till Hötorget, för hinner du pigna till det. Kanske stanna och köpa något dryck eller någonting. Vad vill jag ska gå nu då? Gör så här att du tar en promenad till Hötorget. Mm-hmm. Du hinner du pigna till där, så kan du åka därifrån sen. Mm-hmm. Ja. Det är mens och ägglossning. Aha. Det blir hormonell ägglossning i kroppen och så skinner. Ja, just det. Så det är det som har hänt nu, tror du? Därför du mådde det dåligt? Ja. Okej, de har varit oroliga på tåget där när du hade ramlat ihop. Ja, det kom en känning då. Jag måste sälja ner en tablett, men det räckte tydligen inte. Okej, men det känns... Ja, och då har jag handen i själv. Andra mannen bredvid mig i alla fall. Den förklaring om ägglossning och mens, den förklaringen har aldrig någonsin hört. Ja, jag förstår. Det är helst att jag har lagt till en problem med mens. Ja, okej. Men om det fortsätter här då, så går du in på McDonald's och tar en burgare kanske du känner bättre sen. Eller en kopp kaffe. Jag har tagit äpple istället. Ja, men det har ju mycket, det har lite matsäck mer där om du skulle känna så här igen. Härligt att gå vidare. Yes. Tror man får något dejt idag eller? Jag vet inte. Herregud, alltså jag har gett upp nu. I'm gonna be a crazy cat lady from now. Men nu kan vi hjälpas åt till varandra. Ja. Hitta någon sköning. Vad är dina krav? Jag har inte så jättehöga krav. Nej, jag är inte så på att det går som det går då. 12:10, kan ni åka till Skans tull södra? Vi ska ha en sovande kvinna där i rullstol. Kom. Vi rullar dit och återkommer med åter. Tack för det. Klart. Vad är det som har ringt?
Hej, hej! Oj då! Hallå! Hej på dig du! Hur mår du? Är du trött? Har du tagit någonting? Metadon eller någonting som du är trött av? Ja. Kaffe bara? Är du sjuk för övrigt eller är du lite onykter bara? Ska vi ta ut den här i luften? Vi kommer rulla dig lite. Upp med benen. Så ska vi kolla vad det är för fel. Tack så mycket för hjälpen. Den här kvinnan, hon sitter i sin rullstol och somnar. Då fattar man ju verkligen vad utsatt hon är. Jag skulle kunna ha tagit iväg henne var som helst. Och det där är läskigt. Då ska vi se. Hur mår du? Jag hörde inte. Jo, hon sa så här, förstår du Fredrik, att hon är trött och vill ha kaffe. Ja. Så att det... Jaha, bostället är just det. Jag har jobbat där. Stadsfunktionen, eller hur? Nej, jag kan inte köra dit, vet du. Nej, jag får inte lämna tunnelbanan. Men polisen kan köra dig dit kanske. Det får bli en liten LOB på dig, fröken. En liten LOB. Ja, jobbet då. Skanstull Södra. Kvinna med rullstol, påverkad av alkohol. Så det får bli en LOB. Vi är på Södra utomhus. Kom. Det är väldigt farligt att vara äldre speciellt och hemlös. För att de är väldigt utsatta. Somnar de så blir de av med alla sina tillbehör. Och det är fruktansvärt att de ger sig på de här människorna. Vad har du varit idag då, som är så trött? Jag spelar ingen roll. Jo, men om vi ska hjälpa dig så spelar det faktiskt en ganska stor roll. Tycker du att vi tjafsar med dig? Jag tycker att vi tjafsar. Tänk om man bara passerade dig och struntade hur du mådde. Hur tycker du det då? Ja, okej. Okay. Men du kom ingen vart. Du ska åka hem sen. Men du stod still där länge och stått där, sa de. Du liksom kom ingen vart riktigt. Så då måste man stanna till och fråga hur du mår. Det handlar om att man bryr sig, inte att man gör något annat. Du kanske inte är van att folk stannar upp och tittar hur du mår, men det gör vi, förstår du? Alltså jag känner ju jättestarkt för de här människorna. De är inte bara hemlösa, de är svaga och gamla också. Vad heter du? Nu kommer jag ihåg. Och jag träffade på Fridhemsplan också, gjorde jag. Du ser jättefin ut nu. Då var du faktiskt väldigt sliten, alltså. Och smutsig var du. Ja, det, nu vet jag vem du är också. Men du, är det så att du är lite full? Nej. Är du inte? Nej, jag tror att du är lite full. Ja, men du luktar lite alkohol. Men vi ska snart se till att du får komma rätt. Okej? Okay? Va? Du ska inte vara så sur. Hjälp dig. Jag sover inte, jag är vaken. Är det därför du är grinig? Ja. Jaha, då förstår jag. Fimpa lite, det kommer mycket aska nu. Oj, det kom det på kläderna. Fryser du? Ska vi stanna innanför dörren då? Jag tror att vi lever i ett stressat samhälle idag. De har tunnelseende, våra människor. De bara går hemåt jobbet. Därför måste jag uppmana alla att stanna till ibland och titta sig omkring. Alla kan vi göra skillnad för att hjälpa våra äldre hemlösa. Gå fram och fråga hur de mår. Ta oss lite tid att se en annan människa. Tack ska ni ha. This is not the end. This is not. Skicka dem, skicka dem. Håll oss uppdaterade så är fler patruller på väg. Ge om henne, ta honom. Du skulle gå härifrån. Jag jobbar här. Jobbar du här? Jag är. Du får sitta med oss och vänta på polis istället. Du kommer undertagen med LOB. Sådär. Jag vet inte vad, det är snö och kallt. Varför vill du det? Kan du lägga en snö i det? Ja, jag lär. Jag ska väl ta sig egonatt.